eller någonting annat. Du är inte handikappad. Det är visst. Nej. Du sitter och skrattar åt mig för att jag är döv. Är det nej. Visst, du gör ju det. Hur kan du höra mig om du är döv? Det gör jag inte. Du är så förutsägbar så jag gissar vad du ska säga. Är det så pass alltså? Ja, det är det.